Så vatten ska jag ha i närheten här i så fall. Ja. Jag ska ta bort det som är bra, det är nu har jag byggt en hel del vaxbygge här uppe. Så jag brukar när jag har tagit bort det här och röka ner dem ordentligt. Det kan också vara en fördel, till exempel om drottningen råkar vistas här uppe, att hon kommer lite undan när jag lägger myrsyren på. Jag tar bort det här, skrapar bort det värsta det här så jag kan lägga vätextuken relativt plan på här. Och så suger jag då upp myrsyren och fördelar ut här. Ja. Har du rökmästare? Ja, jag har fått förtroendet. Du har fått förtroendet? Ja. Nu står jag framför köparen och det är naturligtvis inte korrekt, men det struntar vi i det här sammanhanget. Är det okej? Jag ökar avståndet här. Så. Därpå då. Öppna flaskorna. Det som är bra med de här flaskorna, om man nu har för sig att man ska slå om myrsyra i behållare, så kan det vara lönt att köpa de här med en barnsäkring eller vad det heter. Så suger jag upp 40 ml i den här. Så, lite försiktigt. Har jag en behållare som är så pass låg så står i hinken så behöver jag inte stänga varje gång, men när den är så pass hög så vill jag liksom så stänga igen här. Och så ska det bara spridas ut här. Och då är det bra att man får det på duken och inte utanför, alltså vid sidan om. Så kan jag suga upp det nästa och så gå vidare. När jag nu är klar med det här så har jag som regel en annan hängt med här som jag stoppar i. Och så har jag vatten med ut i bigården. Och så sköljer jag sprutan direkt efteråt. Det vill säga jag häller i vatten här. Sköljer igenom. Några gånger så här. Då kan man ta isär den, byta vatten och så skölja igen. Så är den sköld ren för myrsyra. Det är himla dåligt, kan man en dålig idé att ha den liggande i bilen, så det gör jag säkert när jag kommer hem. När man kommer hem så är det många andra grejer man ska göra. Glömmer man det så står man plötsligt med en sån här spruta som faktiskt det finns rester av myrsyra i. Så gör det här sköljningsmomentet direkt, tvätta händerna. Och så tar man av handskar och skyddsglasögon. Nu ska vi göra ytterligare ett moment med oxalsyra. Det gör vi då i nästa sammanhang. Ja, då är det bara att lägga på här. Kanske vi skulle ha låtit de här bina komma ut här. Men räcker det till 2 kuper en sån här vätexstuk? En vätexstuk här till de här, det räcker. Det är klart, det vi rekommenderar det är att kolla nedfallet efter några dagar. Om man nu verkligen vill ha väldigt bra koll på läget, då kan man ha ett varroinlägg och så uppskatta den mängd kvalster som har trillat ned efter ett par dygn. Jag tror vi har sagt så här, är det mer än 1000 kvalster så bör man kanske göra ytterligare en behandling efter 4 till 7 dagar. Men är det under, ja då brukar det ofta räcka med den här behandlingen. Var det här myrsyra? Det var myrsyra. Hur länge för att den där ligger där nu då? Den här, alltså imorgon vid den här tidpunkten, då är det här myrsyra förmodligen avdunstat. Och då kan man ta bort den.
Var det den som man kunde göra när det var minus 50 plus 5? Det är oxalsyran. Nej, det var den. Den här, det är det som är lite kruxigt att stå en dag som är här och visa oxal. Den här, det är det tidpunkt på året nu, eller lite tidigare, när väl man har slutskattat myrsyra. Där funkar den bra. Och det är den man sprider ut på vätextyken, alltså det är myrsyran.